över hela planen. Upp i ryggen. Vi tar ett stort steg över bågen. Ner och gå rakt ner. Kontroll här med alla knän rakt fram, blicken framåt. Innan vi går upp och tar nästa stora steg. Så vi går rakt ner mellan benen. Inga där, utan stort steg där. Och framifrån så ser vi att knäna är rakt fram. Sträcker upp, spänner till i skinkan på bakbenen för att fixa det. Varsågod. Kvar i lägsta läget. Känn efter att knäna är framåt båda två. Sen till skinkan på bakbenet. Och rakt ner mitt mellan fötterna. Behöver inte låta knä i golv. Utan precis ovanför golvet stannar vi.